Välkomna allesammans. Det är dags för en sprillans ny video. Idag så ska jag dela med mig av saker som bara 99% eller som 99% av befolkningen inte kan genomföra. Uppgiften till dig är nu att följa den här videon, kommentera vilka punkter är just du unik på. Dagens shoutout går idag till Josefin Grande. Och hörni, innan vi drar igång dagens video så vill jag presentera en samarbetspartner som jag är väldigt stolt över. Det är nämligen Soap and Glory. Så innan vi drar igång dagens video så ska jag presentera Soap and Glory. Varsågoda. Hörni, vi står inför de absolut mörkaste månaderna i Sverige. Och jag tänkte tipsa er om vad brukar jag göra för att må bra och ha en bra känsla genom hela vintern. Och det här inslaget är ett samarbete med Soap and Glory. Och ja, Soap and Glory för övrigt har grymma produkter som inte kostar skjortan. Dessutom har jag ett erbjudande till er. Då ni kan köpa Soap and Glory på alla Apoteket Hjärtat för 20% rabatt fram tills den 26 december. Så det vill ni helt enkelt inte missa. Med mitt, alltså egentligen typ det enda tipset jag har för att må så bra som möjligt under vinterhalvåret, det är att ta hand om sig själv. Och det finns flera sätt man kan göra det på. Några tips är att till exempel träna. Träna och svettas. Det gör att du kommer skapa massa endorfiner i kroppen, vilket kommer att göra att du mår bättre och är gladare. Du kan gå på gymmet, träna ett svettigt pass i någon lokal eller ett grupppass, eller bara ja, springa på ett löpband. Gå en promenad ute, lek med dina barn, ta frisk luft, rör på dig. För att det kommer göra att du kommer må mycket, mycket bättre. Även om det känns motigt så kommer du känna sen när du är tillbaka att wow, nu mår jag bra. En annan sak, ta hand om din kropp på utsidan. Även på insidan, för att jag personligen tycker så här: gud vad jag har tagit hand om mig själv, då mår jag mentalt bra. Och då menar jag med till exempel tvätta ansiktet, eller gör en ögonmask, en ansiktsmask, smörj in dig. Mina två favoritprodukter just nu, det är den här body lotion och den här fotkrämen som gör att kroppen blir bebislen och framförallt fötterna. Alltså det finns ingen bättre känsla än att krypa ner under täcket i sängen och känna att man är len, man är återfuktad och att kroppen liksom inte svider eller är sandpapper. Så de här är absolut mina två favoritprodukter just nu. Och ja, men alltså gör lite spa hemma. Ta och ät god mat, tänd ljus, lyssna på så här feel good musik. Jag kan länka min spellista från Spotify nere i beskrivningen. Det är massa så här feel good musik som man bara kan njuta av. Alltså ta vara på mörkret, gör någonting bra utav det. Umgås med människor som du bryr dig om och som bryr sig om dig. Försök att göra den här tiden till något speciellt. Och när du är klar med vintern, då vill du blicka tillbaka och tänka att wow, jag gjorde det. Jag har verkligen tagit vara på den här vintern och gjort det bästa utav det. För då kommer du må så mycket bättre. För som sagt, ja, idag kommer aldrig tillbaka. Så att njut och gör det bästa utav det. Och jag rekommenderar verkligen från hjärtat Soap & Glory produkter som är prisvärda och verkligen riktigt, riktigt bra. Så missa nu inte erbjudandet på Apoteket i Hjärtat där ni får 20% rabatt på hela sortimentet fram tills den 26 december. Så där har ni, med det sagt så drar vi igång den här videon. Rulla bandet. Det första testet vi ska genomföra nu, om vi är unika eller inte, det är att kan du slicka dig på armbågen? Det här är ett omtalat partytrick som alla försöker sig på. Jag garanterar på att du har någon gång när du har hört det här testat det, eller så testar du just nu. Att slicka sig på armbågen är i stort sett fysiskt omöjligt på grund av hur vi är skapta och byggda. Men det finns vissa unika människor som faktiskt kan slicka sig på armen. Och det är ingen hjärnkirurgi som behövs, hjärnkirurgi. Det är liksom inget Nobelpris som behövs för att förstå varför. Antingen har du kortare armar så att du kan nå till armbågen, eller så har du en extremt lång tunga, eller så är du bara väldigt, väldigt vig. Och jag tänkte jag ska väl ge ett försök på det här då. Se, kan jag slicka mig på armbågen? Nej, alltså jag är inte ens i närheten. För mig var det fail. Det blev det för dig. Som sagt, kommentera ner i kommentarsfältet vilka punkter är just du unik på och inte. Nästa test vi ska testa oss igenom, det är hur vig är din tumme? Bakåtvänd tummestricket. Alltså ett partytrick som är coolt. Jag har sett folk göra det, eller har jag det?
i alla fall någorlunda, liksom börja lite bak. Grejerna, ni kan ju se på den här bilden, det här är det vi ska försöka åstadkomma. Och det är bara en liten procent av jordens befolkning som klarar det här. Och ofta så är det de som är överrörliga, och då snackar jag inte bara om i tummen utan i hela kroppen. Och de kan ofta hålla på med akrobatik och sån här gymnastik, för att det är ju den talangen de borde hålla på med. Nej, men ofta så är det heller inte alltid så bra att vara överrörlig, eftersom det kan skada en på i det långa loppet. Men i alla fall, nu ska vi testa. Testa nu. Är du överrörlig eller inte? Jag kan säga så här, det är inte jag. Alltså den kommer liksom inte mer än så här. Alltså jag är typ extremt orörlig. Så att för mig blev det en fail. Hur gick det för dig? Nästa punkt, det är ögonbrynstricket. Att kunna höja ena ögonbrynet. Och det enda jag tänker på när jag tänker på att någon höjer ena ögonbrynet, det är The Rock. Alltså han är så karaktärisk när han höjer ena ögonbrynet. Det är typ den jag kan tänka på. Okej, är ni med nu? Nu testar vi tillsammans här. Kan vi höja på ögonbrynet eller inte? Nu kör vi. Ja, jag kan ju lite. Inte mycket, jag är lite halvunik. Alltså om vi säger så här, så höjer man båda. Lite att det här ögonbrynet kommer upp. Åh gud, jag får typ ont i huvudet. Men det här är ingenting som man typ kan träna sig till. Alltså eftersom jag kanske kan lite grann, då kanske jag kan öva muskulaturen. Men kan man absolut inget, så att det bara att det blir så, då är det svårt att öva sig till ögonbrynstrycket. Så att jag skulle vilja säga att jag får en halv poäng här. Ja, vi kör vidare till nästa punkt. Okej, nästa punkt kommer att ske här på bordet. Och det är det stela fingret, kan vi kalla det. Det är för att se, kan du alltså förflytta dina fingrar separat? Jag ska visa er hur ni ska göra. Kom närmare till bordet så ni ser ordentligt. Okej, det ni börjar med är att lägga en hand alltså på en platt yta, typ ett bord eller någonting. Vik in ett långfinger så att det liksom är borta. Och så ska ni börja med att lyfta. Ni kan börja lyfta lillfingret. Ni kan börja lyfta tummen. Det går bra. Och pekfingret, det går bra. Nu ska ni lyfta ringfingret. Alltså det går inte. Jag försöker. Ni ser hur det rör sig, men det går inte. Jag kan inte lyfta det här fingret. Det går inte. Kan du lyfta det, då är du unik. Grejen är att ringfingret och långfingret är connectat. Så när det här blir liksom låst, då kan inte ringfingret lyfta sig av sig självt. Så kan du det här, då är du väldigt unik. Nästa punkt är en punkt som har ansetts vara ganska dramatisk genom tiderna. Det är nämligen att man inte ska nysa med öppna ögon, för att då kan ögonen ploppa ut. Och det här är något som har ryktats runt, och så här är fallet. Nysa med ögonen öppna är i stort sett fysiskt omöjligt, för att alltså, vi har en sån reflex i kroppen att man automatiskt stänger ögonen när det är dags att nysa. Så nyser blir det oftast, alltså jag kan inte nysa med ögonen öppna, hachå, alltså det går inte så att försöka. Men det finns vissa fall i världen där folk har lyckats att nysa med ögonen öppna och inga ögon har ploppat ut. Men som sagt, kan du borde känna till om du brukar nysa med ögonen öppna. Och kan du inte, så alltså det är liksom inte farligt, för att du kan liksom, du kan inte göra det. Så att ja, men testa inte det hemma i alla fall. Men om du har en kunskap över att du brukar nysa med ögonen öppna, då är du väldigt unik. Nu kommer vi till en punkt där jag kan shina lite grann, och det är tungtricket. Alltså vissa kan ju göra sen blommor och vissa kan göra olika saker, men nu är frågan den, kan ni göra så här? För så kan jag. Alltså grejen är, rulla ihop tungan. Ja, det är ett trick som jag har alltid tänkt att alla kan väl göra det, eftersom jag själv kan göra det. Men så är faktiskt inte fallet, utan det är vissa som kan och kan connecta de här musklerna så att det blir rullat liksom. Och vissa kan det inte. Så kan du är då den stora frågan. Nu ligger jag uppe i 1,5 poäng. Låt höra, hur går det för er? Har ni någon gång tänkt på hur alltså märkligt det egentligen är när man blir kittlad? Alltså det är som en skräckupplevelse. Man vill bara att det ska ta slut, men man skrattar samtidigt. Och vad är det egentligen som pågår i hjärnan? Jo, hjärnan får signaler som att det är en smärta som håller på att ske i kroppen när du blir kittlad. Och reaktionen med att du skrattar. Det är verkligen en märklig sensation i kroppen. Och den här kittlingen
I 99% av alla fallen så blir man kittlad av någon annan. Men det finns 1% av befolkningen som faktiskt kan kittla sig själva. Jag är inte en av dem. Alltså ska du liksom kittla och sen bara känna den här sensationen i kroppen och typ börja skratta. Jag kan inte, kan du är ju den stora frågan. Alltså det är så spännande, det ska bli så spännande att läsa era kommentarer sen. I nästa punkt så ska ni komma lite närmare mig. För att det här är en punkt som faktiskt jag kan genomföra. Jag är ändå lite unik. Alltså det är örontricken. Och jag var så stolt när jag var liten. För att jag bara, jag kan vifta på öronen. Och nu ska ni få se Lea Wallin vifta på öronen. Är ni med? Och det är inte att jag sitter och bit så att det... Jag aktiverar mina öronmuskler helt enkelt. Och det här är också något som man inte kan träna sig till. Utan det här är antingen så kan man det eller så kan man det inte. Men enligt studier så sägs det också att de som kan vifta på öronen, de kan oftast också lyfta ena ögonbrynet. Vilket jag har lite svårt med. Men så att, kanske lite övning där, då kanske jag lyckas det. Men så det är kopplat, så kan man oftast en viss grej, så är det connectat. Så att det kanske är någonting med tungan och öronen och ögonbrynet. Jag har ingen aning. Men jag har i alla fall aktiverade öronmuskler. Spännande, kommentera hur det går för er och era öronmuskler. Det går inte att gå till ett örongym om ni tror det. Nästa punkt är typ nästan lite grotesk. Det är att man ska kunna stoppa in ens knytnäve i munnen. Jag kan säga så här. Alltså det finns en chans. Och de som klarar av att stoppa in knytnäven i munnen. Det handlar inte om att du ska kunna aktivera vissa muskler. Det handlar inte om att övning ger färdighet. Utan antingen har du en väldigt liten hand som ryms i din mun. Eller så har du en väldigt stor öppning eller stor mun. Som gör att du får plats med din knytnäve. Svårare så är det inte. Men det är väldigt, väldigt få. Det finns fall där folk har klarat att få in knytnäven. Men det är få som har lyckats. Det sista testet vi ska göra, det är fingerkrossen. Fingerkrossen kallar jag det för. Det är ju, okej, ni sätter upp handen så här. Kan ni krossa fingrarna? Så. De flesta kan ju göra det, det var typ svårt för mig. Men de flesta kan krossa ett finger så där. Nu är tricket, kan du krossa den lillfingret med ringfingret? Och jag kan ju göra så här. Åh gud vad dåligt det här blev. Men... när man krossar alltså manuellt med handen, då blir det fusk. Det finns en få procent i världen, alltså världens befolkning, det är vissa som har en gåva som kan alltså automatiskt själv göra det här. Och jag är inte en av dem. Men det finns de, alltså det måste jag höra till min stelhet, jag är så otroligt stel överallt. Men vissa kan och kan aktivera muskler som gör att man kan faktiskt krossa två par på en hand. Och ännu coolare vore väl om man kunde göra det här. Ja, men det kan jag inte. Nu vill jag jättegärna veta. Alltså kommentera. Jag hoppas att ni har kommenterat genom hela videon. Och alltså det ska bli så spännande att läsa. Vad kan mina följare egentligen? Jag kanske har extremt unika. Den här 1% i världen kanske är just ni. Vem vet? Det ska bli i alla fall jättespännande att se hur många poäng ni skårade. Jag skårade 2,5 poäng. Tungan var helt klar, öronen helt klar, ögonbrynen en halva. Så 2,5 poäng till mig. Och jag hoppas verkligen att ni gillade dagens video. Glöm inte att tumma upp för att bli superduper glad. Och missa nu inte erbjudandet med Soap & Glory. Då ni får 20% på Apotek Hjärtat. Och ja, ta hand om er och kommentera jättegärna önskemål på vad ni vill se. Gillar ni sådana här test? Ska vi göra ett sådant här intelligenstest i framtiden? Eller vad vill ni ha? Kommentera, eran önskan är min lag. Glöm inte att dela, tumma upp, likea videon och följ mig på Instagram. Wallin Lea heter jag där. Puss på er, ha det bäst, hejdå!